Då sitter jag här med Jakob Holm som är vd för Sdiptech. Kan du bara inleda med att ge mig hisspitchen? Vilka är Sdiptech? Tack för att vi fick komma hit. Vi är en teknikkoncern med inriktning mot infrastruktur. Och vår affärsidé är att leverera produkter och tjänster mot just kritiska behov inom infrastruktursektorn. Det kan vara områden som vattenrening, elförsörjning, transportsystem och liknande. I samband med att ni släppte Q1-rapporten så kommunicerade ni att covid-19 hade haft en ganska begränsad effekt på er verksamhet. Hur är situationen idag? Det vi också kommunicerade i samband med Q1 var att vi hade ungefär en 85% inverkan på vår leverans där och då. För det är precis så man på något vis får se på hela frågan kopplat till coronapandemin. Det är väldigt svårt att säga om framtid, men man kan säga hur det läget här och nu. Så att just då hade vi en 85% påverkan, och det är då typiskt så är det våra leveranser som blir försenade. Så att i grund och botten så är efterfrågan inom infrastruktur stabil och god, utan det är att restriktioner gör att det är svårt för oss att komma och leverera då. Så att det handlar mest om förseningar i leveranser, och den nivån låg på ungefär 85% i samband med Q1. Och är det här någonting ni ser att det fortsätter? Och som sagt, det är ju restriktionerna som i första hand har begränsat oss. Så att i takt med att restriktioner lättar eller blir ännu striktare, ja, då kommer också vår möjlighet att leverera förändras i takt med det då. Så att det är så jag får svara. Och om vi går tillbaka lite till Q1-rapporten, så var det en bra rapport. Och speciellt så stack området Special Infrastructure Solutions ut med en fin ökning. Vad är det som gjorde att det här området gick så bra? Egentligen inget specifikt så, utan det är bolagen inom det områden, de dotterbolag vi har där och affärsenheter är fina bolag. Så att är det så att efterfrågan går upp och vi ser en ökad försäljning, då skalar också affärsmodellerna, vilket gör att även lönsamheten går upp då. Så att ökad försäljning ger också en ökad lönsamhet, så att det har en dubbel effekt på vinsten. Så att där ligger vi på vid Q1 och på 24% vinstmarginal, vilket naturligtvis är bra. Ni har genom åren så har ni gjort en del förvärv som har breddat er rent geografiskt. Vad är tanken? Vad vill ni? Hur vill ni att det ska se ut? Hur vill ni att era marknader ska se ut rent geografiskt? För oss är det viktigt att hitta marknader, eftersom vi jobbar med infrastruktur, där just regeringen och myndigheten lägger stor vikt vid regleringar. För det driver också på utvecklingen i branschen. Och så att Norden är generellt sett bra, så att det är viktigt, det är vår hemmamarknad kan man säga vad det gäller för oss, men även för förvärv. Och sen Storbritannien är en annan marknad där regeringar och myndigheter ser väldigt seriöst på regleringar. Det är en bra marknad för infrastruktur. Så att troligen så kommer vi se fler förvärv relativt sett i Storbritannien. Så att spolar man fram bandet något år eller två, så kommer nog vår andel av försäljning i Storbritannien relativt sett ha ökat då. Du pratar om förvärv. Jag utgår från att ni letar hela tiden aktivt. Är det så att den här coronasituationen förändrar marknaden för förvärv på något sätt för er? Jag får ibland en frågan, och blir det lättare att göra förvärv? Det tycker vi inte att det blir då. Det är inte så att det går att köpa bolag på rea, det upplever vi inte. Utan det är väldigt fina bolag vi tittar på, och skulle det finnas en sättning i de bolagen, då kanske det är utgångspunkt inte något bolag som vi är intresserade av heller. Utan det är bolag som går bra i pandemin. Möjligen att det rent praktiskt är svårare att träffa folk. Nu får vi jobba med videoliknande, och det är möjligen lite begränsande, men det är inga stora effekter. Jag skulle säga att det förvärvsarbete fortsätter relativt på samma sätt som det alltid har gjort. Och avslutningsvis, Jakob, var lägger ni störst fokus nu resterande del av 2020? Resterande del av 2020, ja, just nu de senaste veckorna eller månaderna, så klart att coronapandemin har... Vi har ägnat oss extra mycket arbete åt det då. Men det har nu har det mer övergått till att bevaka läget kan man säga, än att vi har agerat så mycket på det. Så att, alltså förvärvsarbetet fortsätter alltid för oss, jätteviktigt. Och för oss, vi tittar på bolag ur ett finansiellt perspektiv, bolag som är fin lönsamhet, som är konjunkturstabila. Men sen också bolag som på
ett bra sätt svarar upp mot viktiga krav i samhället om ökad hållbarhet, ökad effektivitet och säkerhet. Så att det är en del av så att tittar vi bolag som just är duktiga på det, hållbarhet, säkerhet och effektivitet, och då är det också bolag som har god framtid också. Som adresserar viktiga behov i samhället. Så att vi fortsätter vårt förvärvsarbete och tittar på de kriterierna. Det kommer alltid vara fokus för oss, även 2020. Jag förstår. Stort tack för att du tog dig tid. Tack ska du ha.